Jag säger så här, vi får inte filma här för Kalle vill inte att folk ska veta vart han bor. Men det är ett hus där, det är ett hus där, det är ett hus där med knutar. Där är ett hus med... Så ni kan liksom plussa ihop det, ja. Så kan ni komma hit. Och vet du mer som är här? Mm. Det är molnigt här. Då kommer ni hitta direkt. Ja. Åk dit där det är molnigt. Ska vi säga god morgon och god morgon och god morgon och god morgon då? God morgon världen. Alltså, här kommer jag. Åh fan, du har ändå en bra pipa kan jag säga. Ja, du kan låta det, eller? Ja, god morgon världen. Exakt. Ja men god morgon, god morgon. Idag är det ju så här, alltså Kalle flyttar ju, det var ju ett tag sedan han flyttade nu. Ja. Ja, vi har ju inte sett någonting. Jag vet inte. Jag har hållit mig borta från allt. Han har bjudit hit oss massa gånger, men vi har hållit oss borta. Vi har sagt att vi kan inte vara där, för nej. Vi måste ha ett första intryck när vi kör YouTube. Ja men det är ju lite så här, alltså vi har hållit oss borta från Sannas vloggar också så här, för att vi inte ska se hur det ser ut. Så idag tänkte vi bara kolla hur han har tänkt och hur huset ser ut, ja. Och vice versa. Ja, vi vill ju se allt, hur bor Sann? Ja. Vart är hans gamingrum? Har de en källare som är lite obehaglig? Vad är Kalles gayrum? Så vi går in och kikar. Har han stått och klyft ved där? Det här har han väl inte. Kalle klyver vedpannan, för fan det står. Det där har de fixat inför att vi ska komma hit, tror du inte det? Jo, 100%. Sanna har klyft veden. Ja. Och du köper ju sån här ved på Ica, du vet. Det nej. Finns det. Jo. Han har gjort det, jag lovar. Tror du inte att han har klyft den? Nej. Hos hans pappa åker lite och klyver. Nej, han kan inte göra någonting sånt. Det är det första vi ska fråga om han har klyft. Det funkar inte, det får knacka. Aha. Det funkar inte att knacka, säger han. Ja, tjena. Nej, perro. Ja. Skit vill jag i. Du, första frågan Kalle. Det här var lite fett då. Har du klyft den här veden själv? Ja. Det är... Nej men på riktigt? Jag gjorde det i morse, var därför jag frågade om vi kunde köra lite senare. Vet du vad? Har du det? Nej, den fick jag i present. Av vem då? Farsan. Ja! Och Simon, jag fick och han har klyft den? Ja, det har nog gjort, ja. Men ja. Det här har ingenting med din klyvda personlighet att göra, eller? Nej, men min klyvda röv. Välkomna. Ja. Kan man hänga av sig? Ja. Där har ni krok. Där har vi krok. Jävlar. Vet du vad du kan göra här? Nej. Det här är faktiskt en lite rolig grej. Bastu. Nej men... Bastu? Man ser alltid sådana sjuka lösningar. Vet du vad du kan göra? Lite rolig grej. Bastu här. Han tror att du kommer in i bastu liksom. Tänkte du skriva kapten över där? Ja, just det. Fattar du den Niklas? Ja, jag fattar. Nej, det gör du inte. Nej. Du fattar inte så. Ingen av er har varit här ju. Nej, vi har inte sett någonting. Jag har sett din sladd på Instagram, det är det enda jag sett. Ja, den har jag fan städat undan nu. Ja. Här är hallen, här är badrum. Jag ibland tar man på skolan och känner man bara, fan, nu måste jag gå på toan. Ja, det är gött att ha sånt. Sista minuten bajsen före. Alltså, jag knäckte toalocket där. Va? Va? Var du så full? På riktigt var det inte jag, det var någon som var här på när vi firade mig. Så det var, kanske var någon som var packad. Ja, ni vet inte vem det är. Nej. Kom in och bara, vad fan har hänt här? Om du tittar på det här. Fan. Lämna in det själv. Ja. Du bara gå till polisen och lämna in det. Erkänn bara istället. Har ni tapetserat här inne? Nej, det är de förra ägarna har renoverat här inne. Är det Sanna som skriker här inne? Ja. Jag måste bara fråga, vem är det här? Vem är det? Det är mitt ex. Jag tänkte det är Kalles ex, va? Är det ditt ex? Ja. Varför har du hängt upp henne på toaletten? Nej, för att markera för Sanna att om hon inte sköter sig så då drar jag. Här inne har vi gästrum. Så om någon vill slagga här natt så är det bara, det är inga problem. Det är bara slagga. Fan vad soft. Ja. Du är så jävla snäll, Kalle. Men är det här liksom ett rum ni... Nej, här ska bli gästrum. Här ska bli gästrum. Ja, men nu är det sånt här rum där man bara ställer in all skit. Här är köket. Ja. Här sitter min familj. Hej, hej! Hej, hej! Jag sa att ni andra hej, hej, hej! Hallå, tjena! Vilken magi! Hej på dig! Vad stor du har blivit det? Sitter du och äter mat, vad gott! Nej, han är nära och börjar gråta nu. Nej. Är det för att han ser mig? Är det för att jag ser ut så? Det kan vara alltså, hela grejen med din aura bara, tror jag. Ja. Sam, vet du vad Sam? Om det är så att du börjar gråta, jag förstår dig. Det är ingen fara. Han ser ut som han är inte farlig. Han är vet du vad Sam? Mina ögon sitter väldigt brett isär, men för det är så. Är det här en tv? Ja. Det är det, ja. Vet du, här ska vi bara hitta en lösning på. Jag tror det var en tavla. Vi ska byta ram, ja. Är det här en tv? Ja. Ja, nu förstår jag. Jag tror det var en tavla faktiskt. Ja, men det är ju det frame. Det är det frame? Ja, det är sjukt. Det är bra att du trodde att det var en tavla. Ja, nu förstår jag. Varför köpte du inte en sån jag berättat som jag köpte i Ullared för typ 10 år sedan? Just det. Alltså, det är en sån, exakt en sån här. Förutom att den är 40 cm djup så. Och så trycker du på play och så snurrar det en jävla mekanik där så att det ser ut som att vattenfallet rinner. Ja, det är ingen tv utan det ska bara vara en cool tavla. Det är en jävligt fräck tavla om man har det. Ja. Vill du ha kaffe? Mm. Ja, då fixar jag det. Men jag måste bara fråga en sak nu. Ja. Den byrån, det är den ni ska sälja. Det vill bli fan ta med den. Den ser skitbra där eller?
Nej, men fast ja, det har blivit att man typ har börjat använda att det är en del av vardagen. Men den är jävligt god. Fan, det är synd att den skulle varit lite tunnare. Ja. Annars är den jävligt snygg ju. Ja. Vet du vad som är praktiskt? Skulle det vara så att du har hemma typ 40 Garys, så kan du gömma dem här inne. Ja, just det. Nej, vänta, hon får dra emot. Här är vi ju jävligt mycket. Här käkar vi ju frukost och middag och grejer när det bara är vi här. Ja, det är inte helt färdigt. Vi har beställt ut ett nytt bord. Jag tycker det är fint. Spontant köpte jag på IKEA. Ja. Vi har beställt ett nytt i alla fall. Och jag kan säga som så här att här har ni kompromissat, du och Sanna. För det här följer det här lite skandinaviska. Som du är ju mycket för det rustika, va? Ja. Så här, det här gillar Sanna att du köpte det bordet, tycker jag lova. Fast ändå inte. Inte? Nej, jag kollade på samma samtidigt som så tittar på Kalle som så här nu ja. Mm. Nej men vad gillar du det där bordet? Nej, jag gillar inte träet. Men du är för fan aldrig märkt. Det är bra storlek och inte alls fult så, men man ser ju att det ser ju inte så liksom äkta ut. Men jag gillar ju träbord som vi har där. Ja, det ser lite plastigt ut på sätt. Undersidan är mycket snyggare än översidan. Så jävla synd det har blivit så på något sätt. Men nu måste man ju kolla kring sig så utan att... Undersidan är mycket finare. Ja, precis. Där förstår ni känslan. Den ja, just det. Det är som ett barnskydd. Ja, eller stängskydd. Man sätter upp den bara. Ja. Det var så det här, du vet, det här är sjukt. Det här är nytt för oss. Kolla här. Och det brinner. Ja. Det här tycker jag är lite läskigt. Kolla. Åh, jävlar. Men det är roligt att laga på. Men det är, nej, det är nice. Köket gillar vi typ mest. Det är hela... Det är jävligt fräscht. Ja. Han behöver tömma. Ja, det gör man fan hela tiden. Alltså. Vi hade kalas med familjen i helgen. Mm. Det var jäkligt gött att hänga lite här och här. Det här är ju trevligt. Alltså ja, en social yta. Ja. Liten stensky och köksö så här. Det tycker jag är nice. Och så är perfekt. Det här lekte Sam och hans kusiner och Eja Kachina där. Det är bra yta. Vi går vidare. Här inne är matsalsrum. Fräscht. Men äter ni här ofta? Här käkar vi typ när det var kalas i helgen eller sånt där. Och det var jävligt gött att kunna ha. Man kan ändå sitta ett gäng här om man tar in mer stolar. Var det första gången ni satt här? Ja. Så det här kommer bli ett sånt rum där man käkar där det är lite middag eller man har gäster och sånt typ. Ja, för här kommer ni inte dra och sätta och käka frukost ju. Nej, det gör vi där ute. Där inne, ja. Ja, det gör man där ute. Så här är mer middagsrum. Det är ju här ute ni firar julafton, om ni ska göra det. Då har ni ju ett stort träd där och så sitter ni och myser. Ja. Kolla, titta där så kommer jag in här. Hej! Kommer du på kodet här? Kommer hon raka fast. Ja, hej på dig också. Vi får inte glömma dig i det här. Det här är ju supermysigt att ha. Jag tror att det kommer bli julaftonar, påskaftonar. Födelsedagskalas och lite sånt. Det var det vi hade i helgen ju. Och då kände man att det var jävla gött att ha den här ytan. Mm. Ja. Nej, men jag tänkte så här. Ni har bott här en månad. Ni har ganska mycket grannar. Mm. Har ni liksom klickat med någon granne? För det är ju ändå så här. Det blir ju lite grannfejden och allt det här nu. Det blir bara hälsat. Ja, är det några bra goa? Jo, men trevliga. De är trevliga. Det är inga vi har hängt med eller någonting sådär, men... Är de äldre eller? Ja. Är de? Mm. Ska vi gå upp? Ja. Här! Oj, oj, oj. Det är här. Okej, boys. Det såg jag på samma story att nu är det don't säsong. Don't you worry, don't you worry, child! Skål. Ja, här är i alla fall tv-rummet. Mysrummet. Ja. Hur ofta hänger ni här och kollar tv och myser liksom? Varje dag, varje kväll. Det här är kvälls... Ja, varje kväll. Liksom. Faktiskt. Och så grinda, ja, det är ju gött. Ja, den har jag satt upp. Fan, är du ingenjör eller? Ja, vad man tar upp där. Men hur ofta, du vet så här, det här är ju så klassiskt, ni vet. Det finns ju möbler i varje rum som man kanske inte använder. Ofta känner du bara, och nu ska jag sitta här. Det är ju när jag läser böcker. Nu ska jag sitta här. När du läser böcker? Mm. Och hur ofta gör du det? Nej, men typ Melissa Horn och sånt. Hon gör musik, va? Mm. Du flyttar den här stolen och sätter den framför tvn och så spelar du där. Ja, det gör jag faktiskt. Men vet du vad? Jag känner fan att man blir äldre så nu orkar jag inte flytta den. Alltså testa att lyfta den själv en gång. Den passar ju ihop här. Testa att lyfta själv, testa att ställa den framför tvn. Vet ni, jag ska göra den då drama mot lax så jag ska spela. Så ska jag göra lite smidigt också. Aj. Vet ni, det är otypigt. Och ska du ta den här? Vet, jag får göra så här. Ta en där. Oj. Och sen så. Nej men vad fan hände med din rygg? Det är väldigt mysigt, är det. Det känns lite som ett... Men det är ju ett äldre hus. Det är ju byggt på ett speciellt sätt. Från 20-tal, vet du. Det är väldigt personligt. Det är ju fina... Ja, precis. Nocken. Ja. Och jag gillar att det är... Alltså så här, det är ju...
Det är lite mindre här uppe. Det är mycket småytor liksom. Med snedtak och allt, men det är jävligt mysigt alltså. Ja, det är riktigt mysigt. Mm. Ja, här kommer man in till sovrummet. Här inne i garderoben, det är ingen ordning än. Där ska vi packa upp sista alltså. Här sover vi. Här sover ni, ja. Och egentligen ska ju sängen stå i mitten framför fönstret. Så nattduksbord på varje sida. Ja. Men jag tänkte så här, varför ska jag låtsas framför er? Vi har den så här för att nu är det ju ofta att Sam ligger bredvid oss sängen. Ja. Och då är det bra att ha han längst in mot väggen. Men vilket håller han huvudet på? Mot ditåt. Ditåt? Ja. Nej, det kan ni ta. Det är ett currykors här. Det är ett currykors här. Jag vet inte, i natt nu, ta en currykors. Ja. Jag vet inte om jag sov eller om jag var vaken. Har du legat med Frida igen eller? Jag vaknar av att jag känner att täcket dras bort från mig. Nej. Att det dras ifrån mig. Jo, nej, men det var ju Love. Nej, han låg inte bredvid. Och vet du vad? Om det nu var i sömnen så vaknade jag i alla fall upp. För jag vet att jag blev skiträdd och vaknade. Och då hade jag gåsor över hela kroppen. Nej, men sluta. Oj. På riktigt. Jag lovar, det här är ingen krydd. Jag var så jävla rädd alltså. Vet du vad? Han älskar ju det här fönstret. Ja, just det. Han har ju lärt sig hur man gör. Där uppe kan ju inte han öppna, så ingen fara. Men han har ju lärt sig hur man bara, du vet, gör så. Och sen så står han här. Och så, kolla här. Den här har han knäckt. För när den är nere så bara öppnar han den, ställer den bakom huvudet och står här bara. Han kan stå så en timme på natten. På natten? Han ställer så här och så bara. Det lyser ju gatulampan. Det är nära, jag proddar lite ibland. Okej. Okay. Lägg den, Lukas. Okej. Okay. Ah. In Charles' house. Yeah, bro. Yeah, looking at the window. Yeah. It's hoes, it's bows, it's hoes and bows. Yeah, yeah. Go to sleep now. You're too sleepy. Repeat. Go to the red and sleepy. Go to the red. Ja, det blir, alltså ibland så blir rimmen fel. Allt. Om du ska inte sänga, men du ska också läsa. Oh. Sorry, babe, I go to red. Red. Yeah. Alltså att du läser och går till sängen. Ja, jag är böjd från red. Red. Har ni gjort något här, Kalle? Eller var det sen när ni flyttade in? Nej, det var så här faktiskt. Så att, trevliga färger. Ja. Jordnära. Ja. Då går vi vidare. Mm. Här in ett till rum som inte används nu. Det är ett väldigt litet typ barnrum. Men här har vi bara som vi lagt in grejer. Man ser ingenting. Så skulle ni gjort en walk-in closet nästan. Ja, man kan ju öppna upp väggen emellan den garderoben och den och få skitstort. Oj, det hade jag gjort. Mm. Det kan vara nice. Vad ska ni annars göra? Nej, det är mer om man får till barn eller något som kanske bara det i sovrummet. Ja, här inne... Hörde du det? Skvaller. Först på IRC-kanalen. Till barn började han prata om. Det är planering på gång. Jag lovar dig. Vad tar det att få ett barn? 2-3 månader. Och en 2-3 månader kommer det ett barn. Här är Sams rum. Nu sover vi inte han där inne. Han sover inne hos oss. Men han har ju liksom sin garderob här. Och tanken är att han ska sova här sen. Det är väldigt lågt i tak och litet. Men det är mysigt för den lilla grabben om man säger. Men så det är Sams rum och här är badrummet. Här inne ska vi fixa lite. De har ju renoverat allt på det innan, men jag vill sätta in duschvägg. Oh. Du vet, det blir blött i hela rummet nu. Så. Ja. Strå. Här står jag. Och så bara rör sig på ner mig så bara. Ska du slå ut taket då, tänker du eller? Gör en liten... Jag får ta en hammare. Sätt Sanna bara håll för den och så bara dra rätt igenom här. Bara sen får du duscha. Bara för att se om det är... Eternit. Och se om det är OSB här bakom. Ni har en bidé här. Ja. Oj. Är det liksom, torkar ni anus i dem eller? Du vet du vad? Vi har precis fått hem en del för att fixa den här. Just nu är den strypt. Mm. Men sen tänker jag att det är perfekt att torka röven. När Sam blir lite äldre så är det lite för högt att kissa där. Så kan han kissa där i. För det gjorde jag när jag var liten. Gjorde du det? I farmor och farfars. Alltså, ja men nu farmor och farfar hade också. Ja. Jag tvättade fötterna där i. Ja. Det är faktiskt bra. Det kan man också göra. Ja, speciellt om man har lite problem med lukten så som du har. Ja. Men vad fan är det då kommer på fyllan och ska spy? Alltså spy rätt i där, det är ju svintret. Eller magsjuk! Ja. Du vet, ibland har man ju bajsat och spytt samtidigt. Ja. Sitt och... det är det som är fet halslåt typ. Pissnödig, bajsnödig och måste spy. Akta lite. Mm. Lägger dig så. Så, men skoppen är så. Bajsar i bidén och spyr i duschen. Ja, och så duschar du samtidigt. Och så duschar jag skit. Bra. Du kan duscha samtidigt. Om du är det walk-in closet eller ska nej, men nej, men fan vad gött gamingrum. Du kan fan gamea här. Varför gör du inte det? Det är bara en liten
bord med skärm liksom. Du måste dra kabeln hela vägen hit. Nej. Vi får köpa en sån frame och så göra en fönsterruta. Ja, men vet du vad jag kan göra? Under det här är ju, routern är ju där nere där vi ska göra gästrum. Ja. Då kanske jag kan göra ett hål upp genom taket och dra in kabeln här. Kan du faktiskt. Jag tror den är fan, det är typ här ju. Eller under bad. Nej, fuck it, hål i plattan. Fan, runkrum då? Alltså, här inne. Det var ju det hela. Så här bor vi nu. Ja. Jättefint verkligen. Tack så jättemycket. Vi trivs jättebra. Det är hemligt så här. Det är mysig hemmakänsla. Ja, det är det verkligen. Det finns två olika. För lägenheten vi bodde i var ju verkligen, det var ju nyproduktion, modernt, alltså helt nytt. Det här är ju renoverat 20-talshus och det är en helt annan grej, men det är väldigt, väldigt mysigt. Hur länge har ni planerat att säga, nej men vi ska bo här så länge? Eller är det liksom bara, nu bor vi tills vi... Sanna vill ju ha 3 barn. Ja. Och jag tror att det blir... Med dig eller med olika? Ett med mig och sen så har hon träffat någon ny nu på gymmet. Mm. Det är ju inte litet i det stora hela, men det är väldigt mycket smårum och sådär. Så att jag tror att det blir svårt att få oss alla på varsitt rum. Men det är ju rätt bra att ni har, alltså ni skulle ju kunna ha 2 barn och alla är på samma plan. Ja. Ibland är det att det är bra här. Ja, precis. Att du har barnrum och vuxenrum på samma plan. Ja, sen så har vi ju det lilla rummet där nere, men nej, kan man som du säger sova på samma våning som barn, då är det gött. Så att jag tror, om jag får gissa då, så tror jag att vi bor här, jag tror att vi bor här i kanske 3 år. Alltså vi kanske bor här i 5 år, jag vet inte, det beror helt på hur allting känns, men nu känns det skitbra och vi trivs jättebra. Ja. Så vi får se. I drakens dans, och skakar runt om de viftande besöks. Vi klappar händerna och skaffar takten. Kan du klappa? Ja! Ja, nu har ni fått en liten titt här hemma. Ja, fan fint ni har det. Ja, verkligen. Ja, tack så kommer mycket. Ni fortsätta att trivas ju. Stort tack för att vi fick komma. Vi ska väl Niklas, han blir förbannad, men du står i vägen. Oj, det gör jag. Sorry. Så här. Du känner bara något att ta i tröjan. Flytta. Ja, tack för att ni kom. Tusen tack för att ni tittade också. Och för att vi fick komma hit. Glöm inte fan vad det ordet är skit. Glöm inte att subscriba på kanalen. Tack till 700 000 prenumeranter. Helvete vad det är. Herregud. Vad fan blir det nu? Kommer det bli... Det blir du som får flytta. Du måste flytta nu om vi ska flytta av sig. För nu har ju jag och Kalle upp senast. Ja, ni har ju flyttat 2 gånger under tiden. Jag inte ens han flyttat första gången. Just det. Ja, så nästa gång får Lukas... Han är lite sugen på Zlatans hus ju. I Åre. Så att... Ja. Vi syns i Åre. Säljer han det för 1,5, då tar jag det direkt alltså. Riktigt? Ja, herregud. Det ligger på 37 nu va? 37 miljoner. Ja. Släppa det 500. Jag får pruta lite. Ja. Tack så mycket. Pruta. Ja. Ni har bott här nu i någon månad. En månad. Precis typ. Ja. Nej. Jaha, vi kan vänta lite då. Hon ska ta på honom. Vet du vad det kan vara? Efterskvall ifrån när du skrämde honom förut, Lukas, på golvet. Ja. Att han, nu fattar han. Jävlar vad ja, nu kom det liksom. Fuck vad. Nu fattar han bara. Jävlar vad ögonen satt brett i så här. Ja. Alltså nu när jag tänker på det efter annat. Nu blir jag ledsen.